Peter Larsson, Elfsborg borta imorgon. Hur går tankarna? Det är nog ett viktigt match för oss igen. Det känns som att det är egentligen cupmatch varje match nu som gäller. Och vi, ja, det är klart att vi går för 3 poäng. Jag vet att det är en tuff bortamatch, men ja, vi är positiva och hoppas kunna göra bra ifrån oss och ja, närma oss lagen framför oss. Mm. Kan man lägga bort liksom snacket nu om prestationer och fokusera på annat, eller? Ja, prestationen är egentligen mindre viktigt nu, utan det är klart att det är bara resultat som räknas nu. Och helst 3 poäng såklart, det är viktigt för oss. Så att, det är klart att man vill, ja, spela bra fotboll, men för oss handlar det om egentligen att ta 3 poäng. Och det är det vi går för. Mm. Hur tuff är den matchen, Elfsborg borta? Nej, det har den alltid varit. Det är en tuff bortamatch om vi spelskickliga där uppe. Men vi ser ändå möjligheter nu och vi hoppas kunna göra något bra där uppe. Och det, vi ser att det finns möjligheter att såra dem. Och det,